mina godingar. Idag så vill jag göra en lite speciell video. Det här är ingen video som jag har tänkt att jag ska göra länge, utan det här är en video som kommer direkt från hjärtat till er. Idag är det en speciell dag. Idag är dagen då vi ska bry oss om alla andra. Idag är dagen då vi ska sprida mer kärlek än hat. Och idag är dagen då vi faktiskt bryr oss om det där lilla. Idag är dagen då vi vågar sätta på oss den där tröjan som vi älskar men som ingen annan tycker är snygg. Idag är dagen som vi vågar sjunga ut på stan utan att vi bryr oss om vad någon annan tycker. Idag är dagen då vi inte skäms över någonting. Idag är dagen då jag kan vara mig själv. Idag är dagen då du kan vara dig själv. Idag är dagen då vi inte sprider någon hat utan bara kärlek. I dagens samhälle så är de flesta kommentarerna på internet och sociala medier om hat. Om hur dåliga vi är, om hur dåligt vi sköter oss. Om hur dåliga åsikter vi har. Om hur dålig sminkning vi bär. Om hur håret blev dåligt. Om hur dåliga åsikter vi har. Men idag och framåt så hoppas jag att detta ändras. Vi ska inte ha någon mer hat. Hat är ute. Hat är ingenting alls som är kul. Från och med idag och framåt så är det kärlek som gäller. Idag och framåt så ska vi sprida kärlek i kommentarsfältet. Vi ska glömma att en gång fanns något som hette hatkommentarer. Idag finns det inget hat. Idag finns det bara kärlek. Idag är dagen då vi tänker, men också vågar. Man får inte ha den sminkningen man vill ha. Man får inte ha de kläderna man vill ha. Man får inte äta vad man vill. Och man får inte träna som man vill. Oavsett om du är en perfekt person så kommer det alltid finnas en hatkommentar. Hat. Varför? Idag hoppas jag att hatet är ett minneblott. Att vi tänker bortom det. Idag och framför allt framtiden får man se ut exakt som man vill. Man får göra vad man vill med sin sminkning, med sina kläder. Man får se ut exakt som man vill och man får göra exakt vad man vill. Även om du inte är expert på det. För idag glömmer vi bort hatet. Idag försvinner alla hatkommentarer. Idag är det kärlekens dag. Att ni firar den med den ni tycker om och att ni kanske till och med vågar säga att jag gillar dig till någon som du inte har vågat berätta det för. Idag är det kärlekens dag. Och om du firar den själv, eller om du firar den med den du älskar, din familj, din hund, dina vänner, det spelar inte så stor roll. För idag är det kärlekens dag. Och kärlekens dag är dagen då man alltid får vara sig själv. Idag är dagen då jag kommer vara mig själv. Idag är dagen då jag är nöjd med min sminkning och mitt hår. Idag är dagen då jag ler, även om jag kanske är ledsen inombords. Idag är dagen då jag saknar min sambo lite extra. Och idag är det kärlekens dag. Så från mig till er, I love you all och tusen tack för att ni kollat mina videos. Ha en jättefin dag nu. Och sprid kärlek. Idag blir hatet bortglömt. Så ha en jättefin kärleksdag nu. Och sprid kärlek, älska, våga älska. Våga vara dig själv. Våga le. Våga gråta till den där filmen som är så himla romantisk. Och våga vara dig själv. Puss.